Jaha, du börjar redan? Ja. Jaha, ska vi hälsa lite här nu? Awkward. Tog jag dig på bar gärning nu? Ja, sitter jag här med byxorna nere. Va? vänta. Nu, ja, nu sådär. Så, nu är jag redo. Trevligt. Ja. Vi är tillbaka på den här magiska ön. Ja, avsnitt nummer 12. Är det? Ja! Ja. Det är det, ja. Ja. För det står ju här uppe i beskrivningen står det. Avsnitt 12. Beskrivningen är där nere. Ja, just det. Här är titeln och där är beskrivningen. Just det. Ja, men då så. Melon. Vi har lite achievements som vi tänkte gå igenom och göra. Det kan vi göra. Mm. För hur många var det? Det var typ 40-50 stycken på den här. Det är totalt. 50 totalt, ja. Och vi har gått igenom lite mer än hälften vad jag känner till här. Mm. Och nu tänkte vi bränna igenom några så vi kommer någonstans med dem. Jajamän. Och jag kommer berätta snart att när hunden skäller, då är det reklam. Okej. Okay. ja, men det blir säkert jättebra. Mm. Det tror jag. Ja. Och när ni hör hunden, då är det dags att byta blad. Ja, precis. Och det är ingen som kommer att komma ihåg det. Det är det. När du hör ljudet, är det dags att vända blad. Ingen av våra tittare som är så gamla. Så det hade vi i bilen när jag var liten, vet jag. Ja. Jag hade sån Star Wars, asbra. Ja, vi hade så här, hette de kul i bilen, hette ju kassettbanderna. Ja! Så fick ju morsan och farsan sitta och tvingas lyssna på det där. Och så satt man ju med en liten bok och läste. Och sen var det någon berättarröst på det där kassettbandet. Ja, visst. Ja, de var roliga. Ni kanske märker nog att det är lite bättre kvalitet på bilden och ljudet. Än vad det var förut. Och att det har hänt absolut ingenting med den här... Den sista avsnittet. Nej, exakt. Här var för vi har inte spelat den här på en och en halv månad. det är nog så pass, ja. Ja, det är ett tag sedan. Här klättrade Softies upp och gjorde en liten mobbfarm. Och här borta är vår träfarm. Och här är vårt fina hus. Höm, svit höm. Och här har vi våran sjö. Ja, just det. Våran sjö. Och en svamp med ett plåster. Ja. Och våran lilla farm och... Här har vi melon slash pumpa farm. Och sitter faktiskt en pumpa här också. Trevligt. Här har vi björken som du inte såg. Just det. Cobblestone-generator. Ska vi ta och gå igenom vår första achievement som vi kan sträva efter nu? Som vi ska göra nu, menar du? Ja, det kan vi väl göra. Snart kan det höras en bebis som gallskriker. Men det får ni leva med. Jaha, tror du vi hinner slutföra det på 12 minuter som det är kvar innan reklamerna? Det tror jag inte. Nej, men inte vilka får vi se. Ja, jag provar. Ska vi se här. Vad kan man göra då? Vi kan göra den här till exempel. Make a pumpkin farm. Ja, men den är ju klar. Ja, fast vi har ju bara en. Ja, men det är fortfarande en farm. Okej, då kryssar jag den. Ja, jag kan ju ta bort den nu så kan det komma en ny sen. Så, nu har vi en farm. Ja. Nästa är make 20 torches. Nej, den har vi gjort, ja. Ja, den har vi gjort. Har vi någon kaktus? Vi har... Vi ska göra... vi har... 10 kaktus green dye ska vi göra. Ja, men det kan vi göra. Ja, då fixar vi den nu då. Ja, jag ska bara... Det måste ju smälta i en ugn. Ja, just det. Men jag gör så här. Så, en till ugn. Och sen, vad sa du? 10? Ja. In med 10 där. Och sen tar vi lite... Vi tar lite logs för inget kol. Nej, precis. Man kan väl typ... Kan man inte steka med typ så här staket och sånt där? Jo. Det är lite coolt. Vadå? Har vi det? Men staket måste vi ha, för det är också ett regimen. Ja, det är klart. Vi hade... 15 hade vi, då är det bara 5 kvar tills den är färdig. 5 staket kvar? Mm, 20 stycken skulle man ha, tror jag. Jaha, men... Då gör jag 5 till här då. Ja, gör det. Vi ska ha 20 staket och 20 såna här fence gates, vad heter det? Grindar. 20 fence gates? Ja. Okej. Okay. Ja, det var ju inte... Vad f*** du har 20 fence gates till? Jag vet inte. Men det är coolt. Så där. Nu har jag... Nu är det 21 staket i lådan. Jajamän! Du! Achievement unlocked. Vad heter det? Achievement get? Achievement get, ja. Gott.
Vatten borde det väl heta eller någonting. Ja, men jag tror det kommer från typ såhär Pokémon eller sån här skit. Jaha, det har jag aldrig sett. Med betoning på skit. Ja, precis. Jo, det var... vad heter det? Trä pressure plates också. Ja, det var det faktiskt, ja. Wooden pressure plates, 10 stycken. 10 stycken. Gates, kan vi göra det av det träet vi har här, eller? Ja, vi har för lite trä, tror jag. Men då kan man gå och hugga, kanske. Ja. Jag sticker och hugger med den lilla yxan jag har. Men, så får ni tittare... Ni tittare får ju se när jag hugger ner träd här nu. Det blir jättekul, va? Ja, det ska bli spännande. Mm. Det ser jag fram emot att titta på. Hugga, hugga, hugga. Nu har jag 10 pressure plates. Du. Achievement get. Och nu har vi 10 green die. Du. Achievement get. Jag kommer säga så varje gång nu. Ja, vad irriterande. Ja. Vad var det mer? Staket, eller de här fence gates. Ja, det har vi ju inte nu. Vad är det något annat jag kan göra? Vi ska se. Jo, jag kan göra stone pressure plate. Det var väl också 10 stycken. Du kan göra green wool, 10 stycken. Om vi har ull, men det kanske vi inte har. Jag ska se om vi har det. Ja, en. En ull? Ja, okay. Så, nej, inte en. Men hur många stone pressure plate var det? Var det 10? Ja, det var också 10, precis. Och sen 10 trapdoors kan man också göra av träet här. Nu har jag 10 stone pressure plate. Mm, jag kommer med lite sten, hör jag på att säga. Med, jag ska göra en dubbellåda som jag lägger de här kymetsgrejerna i. Ja. Det är lite lättare att hålla reda på det. Den sätter jag på ett mycket speciellt ställe. Jag ser en hatt som hoppar där borta. Ja, det var inte jag. Nej. Det var någon annan. Ja. Är någon annan på ön? Mm. Nej. Mamma. Då blir det som Jogscast. När det kommer massa konstiga personer och invaderar. Ja. Det var första avsnittet på Kärens av Israfel. Mm. Fan vad spännande var. Jag trodde det var riktigt. Ja, det är klart. Besviken när jag varit känner inte på det. Kommer innan på servern och förstör deras hus typ. Ja. Lägger upp massa fällor och grejer. Jag var skitirriterad på den där jävla, Vad heter han? Han där med vita ansikte. Ja, det är Israfel. Ja, just det, Israfel. Ja, han kommer skjuta dem med pilbåge där i början. Vad ja. Fan är det för jävla greaser? Ja, det är inte lätt. Såg du lådan som sitter på det mycket speciella stället? Ja. Vart är den då? Eller va? Jag trodde du menade i lådan. Ja, nej, jag gjorde en ny låda för achievements-grejerna. Gör du det? Ja. Va? Är det jag som är dum i huvudet? Ta i trä. Ja, där uppe! Är den? Ja, där ser man. Där har vi alla. Och det låter som när man klarar en bana på gamla Mario. Det lät inte så där då, typ när man fick de här tre stjärnor. Ja, nästan. Mario 3 var det, va? Var det inte någonting sånt? Eller, jo. Det var något ljud då i alla fall. Nej. Det är ju ettan när man hoppar på flaggstänger. Ja, jo, det är ettan. Vad var det mer? Vi har glass panes har vi gjort. Vi har stegar. Vi har massa stegar på mobfarmen. Vi ska ha 50 birch logs. Men det kan vi inte få än. Nej. Vi kanske skulle utöka björkfarmen. Stenknappar. Du håller på att steka massa sten här, va? Ja. För man skulle ju ha massa med stone bricks och stone slabs. Ja, jag tog 10 stycken här, men kan jag göra knappar av dem kanske? Ja, hur många knappar skulle du ha? 10. Jag kan göra 5 här. Ja, men vänta här då. Vänta, stå still. Så. Åh. Oh. Hur många brödar skulle man ha? Många bröder? 20 tror jag, ska kolla. Jaha, så många. Man är stack med wheat och det har vi inte än. Jag hittar inte vart den står. Där, 10 bröd. 10? Det är 30 sådana, det fattas 7. Jag har 23 wheat än så länge. Där så, snart, oj,
Sten och Stanley. Nu förstörde jag farmen lite. Då lägger jag knapparna här i. Du-du-du-du! Achievement get! Och vad irriterande ljud det där är. Kommer slå dig snart. Mm. Jo, vi hade ett bröd, hade vi. Jag ska bocka av. Vart är knapparna? Där var knappen. Lilla knappen. Stone slabs, hade vi det? Nej. Nej. Men vi hade pressure plate. Ska kryssa av. Triple X. Och stone pressure plates. Ja. 10 levers. Den kan vi göra. Den fixar jag, vet du. Och fence gates hade vi inte gjort, nej. Nej, får vänta tills vi har lite mer. 3. Mm. 10 levers. Plopp. Det var de. Lägger de i lådan. Trevligt, trevligt. Ska vi titta när de kommer dit. Där kom de. Yes. Ordning och reda. I see bad cat. Du att jag inte hörde det. Du gömmer dig bakom lådan när du... Riktigt äcklig. Ja, snusk upp det. Jag hugger lite trä medan du tittar på listan. Mm. Jag ska ju... Den f***a ska hugga ner den där björken. Sätta lite såna, för är det vanliga logs också med på achievements, eller är det bara björk? Nej, bara björk. Bara björk. Men har vi inga... Jo, vi hade 3 björksaplings, för då kan vi byta ut alla träderna på träfarmen till björk istället, så går det lite fortare. Ja. Det här kommer ta evigheter annars. Ja. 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 Det är jag. Var kommer det ifrån? En häst, det har jag aldrig sett förut. Nej. Aldrig sett en häst. Inte jag heller. Jo, det har jag faktiskt gick på ridskolan när jag var liten. Gjorde du? Blev du mobbad för det? Vad sa du? Blev du mobbad för det? Nej, inte så mycket då som nu. Inte så mycket då som nu, nej. Nej, vad är det nu? Nej, men... inte en sapling, jo. Där. En. Det var ju allt du behövde. Ja, men det var ju 3 i lådan, så jag tar dem och, och planterar det borta. Jag lägger de här 6 logsen där så länge. Jo, syran gick på ridskola. Ja, ja, ja. Lille syran, så då, det var ju inte så kul att bara sitta och glo där liksom en gång i veckan eller 2 eller vad det var. När hon var där och red, så då tänkte jag att jag väl lika gärna vara med. Det är ett bra sätt att träffa tjejer på. Ja, så gammal var jag kanske inte. Nej. Jag var väl 6-7. Mm. Jag var inte så intresserad av sånt då. Nej, då var man mer intresserad av typ turtles. Ja, det hade jag. Jag hade en turtles och sen bytte jag bort den emot någon av de här skurkarna i turtles. Någon som så jätteäckligt som hade en soptunna, vet jag. Alltså. Ja, jag ångrar mig sen för jag bytte bort en häftig turtles mot en av de där äckliga gubbarna. Det var inte typ Bebop eller Rocksteady, eller var det någon helt annan gubbe? Ja, det var någon annan, fast det var ingen boss, det var inte han, vad heter han? Shredder! Ja, Shredder, Razorhead tänkte jag säga. Ja. Det var ju ett coolt namn det också. Razorhead, ja. Ja. Det är tufft. Konstig film alltså. Vilken? Razorhead. Är det en film? Ja. Är det? Ja. Eraser har jag sett, men inte Razorhead. Jo, jag tror det heter Razor, eller Eraserhead, ja. Det gör den. Det finns en film som heter bara Eraser. Ja, med Arnold Schwarzenegger. Ja. Den är fin. Ja, han var, jag tycker jag gillar hans filmer. Ja, jag med, jag älskar Arnold. Han är ju liksom den ultimata Stoneface. Ja, han är one-liner-kungen. Ja, det är han. Han har väldigt många one-liner. Mm-hmm. Det finns ju någon så här videoklipp på tuben. Som på allting annat. Ja, det är typ jag one-liners med honom. Det är typ 20 minuter eller någonting med bara one-liners. Det är 160 one-liners. Jag kollade på den i måndag alltså, faktiskt. Alltså gjorde du det? Ja. 160 stycken. Jag tog att visa en kille på jobbet. Han bara, vem är den där Arnold Schwarzenegger? Jag har hört talas om många pratar om. Ja. Det är den här. I'll be back. Cool down. Jag tycker den där
När ni hör hunden. Så det är dags att vända blad. Det betyder att det är reklampaus nu. Ja. Nu är vi tillbaka. Åh, vart är träden? Oj. De bara försvann helt plötsligt. Helt plötsligt. Helt sjukt alltså. Helt sjukt bra. Snigel. Och vad heter den andra? Branka. Ja, just det. Det är hans häst. Ja, den där käpphästen. Mm. Syrran och hennes kusin tänkte jag säga. Men våran kusin som är i samma ålder. De hade alltid sina käppisar. Okej. Svårt liksom. Vi åkte till dem eller de åkte till oss. Då hade de alltid de där käppisarna med sig. Jämt överallt. Det spelar ingen roll om man ska åka till affärerna. Jag måste ha med min käppis. Det är sinnessjukt. Ja, det är... Liksom, vilken dålig fantasi. Bara, en käpphäst. Vad ska jag döpa den till? Käppis. Käppis, ja. Ja, i och för sig. Ja. Vi skulle ha Stonebricks, va? Ska vi se. Ja, men det går åt... Det var ju en stack, va? Ja, 64. Men jag har... Ska jag göra det av stenen vi hade där i lådan, eller? I den här, det är bara 5. Nej, men jag har ju gjort massa här. 36 Stonebricks har vi nu. Va? Jag tog sten ur ugnen. Titta, 40 Stonebricks. Jaha. Det var massa sten som var smält. Fast det där var sista kobben som fanns. Reggie! Jag kan lika gärna hugga vidare här. Vad skulle du... Ingen sten kvar. Absolut ingenting kvar. Men vad skulle du med stenen till? Verktyg. Nej, vi kan hugga med händerna. Stone slabs. Var det väl en stack, va? Eller var det... Nej, 30 kanske det var. Ska se. Stone slabs. Ja, det var 30 stone slabs. För det ligger en stack kobbel på smältning just nu, men... Jag skulle kunna fixa skyltar. Vi har 1, 2, 3, 4, 5 skyltar har vi. Då är det bara 5 kvar. Ja, gör det av björkveden där i då. Mm. Kan du göra... Okej. Vad heter han som låter så? Är det Sven Volter? Ja, det är Sven Volter är det. Han måste ju ha något problem med andningen eller någonting. Ja. Det här är inga pinnar eller? Nej. Inga pinnar. Nej, pinnarna tog slut till. Nej, jag tyckte. Jag. Tyckte du? Jag tyckte. Mm. Du tycker så mycket du. Ja. Det tycker jag att du ska sluta med. Ja, men jag tycker. Och det är så tråkigt att stå och hugga kobbel. Nästa gång, innan nästa avsnitt, så ska jag hugga upp ett lager så slipper jag göra det under avsnittet. Ja, det är mycket roligare du. Saker än att stå här och gömma mig. Absolut. Så, helvete, ja. Jävla fan. Vad är det mer på listan? Jo, vi skulle ha guld, så vi måste bygga ut nedder så det blir större. Du kan ju gå in i nedre och visa hur det ser ut, så ifall det är någon som har glömt bort. För det hade jag gjort. Lägga någon annotation med en länk till det där ljudet. Varje gång. Vart hade jag den nu då? Vart ligger den? Jag hittade inte i listan. Jag tar f***n bort om vi redan har klarat av. Ja, det skulle du ju också kunna göra. Bara... Jag letade efter skyltarna, vart jag hittade den i listan. Mhm. Det är skylts. Ja, det är skylts. Skylts, ja. Och de har jag sett. Har du sett den filmen? Det är skylts. Det är skylts, ja. Det har jag... Bara en massa skyltar på varandra överallt. Och sen står det, detta är skylt. Ja, eller va? Sådana gillar jag. Har du, kan jag få en skylt? Det ligger i våran låda. Jaha. Jag håller på att rensa på min lista här, så det är därför jag står stilla. Om ni undrar, kära tittare. Alla 700 som prenumererar på oss. Ja, 691 tror jag det var. Mm. Vilket är dagens namn då? Vilket är det? Dagens namn, det är Rickard. Grattis Rickard! Du har vunnit en handtvättad tvål. En shoutout i våran video. Ja. En tvål gjord av bajs. Åh.
fast i och för sig så är ju inte tål gjord av så särskilt trevliga saker. Nej, fett. Ja, gammalt fett ifrån. Jag vet, det finns ju, jag har sett på någon, någon program på TV jag har sett. Ja, var det den här med Edward Norton? Fight Club. Ja. Den dokumentären. Ja, jo, det kan ha varit den jag tänkte på faktiskt nu när du säger det. Ja. Jag trodde inte att det var det. Men det jag vet jag, det finns ju folk som gör så på riktigt. Det kom snö helt plötsligt. Ja, jäklar. Ja, vad rädd jag blev. Hela bilden bara täcktes av snö. Och där sjönk FPS med 300%. Nej, jag fortfarande 120 när jag spelar in faktiskt. Jaha, min sjönk från 110 till 77. Oj, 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 oj. Såg du skylt igen satt upp? Då slipper du säga det varje gång, tänkte jag. Du. Skojfrisk, Pike. Ja, visst. Jag får lägga till såna här oj, oj, oj. Talsyntes-grejsemojs. Oj, vad satt i halsen. Oj, oj. Stark saft. Oj, ursäkta. Saft? Ja, det är faktiskt saft. Är det saft idag? Ja, det är faktiskt riktigt saft. Okej. På riktigt. Vad har vi mer om? Men knalla in i nedder. Oh, vad nära du då? Oh. Var på väg som bara, oh, pappen. Ska se hur lång tid vi har att spela in bara. Jag har en bra det är lugnt, igen. Det är lugnt. Du. Ja, det är stund, va? Oh, nu är jag i nedder. Här har du byggt. Ja, fast det gjorde vi i avsnitt 11, tror jag. Jag såg sig Nils så jag inte kommer ihåg det. Men var inte det som vi inte har lagt upp än för att det inte fanns så mycket plats, kanske? Var det den som gick... Som vi hade 6 minuter på? Ja, var det den, kanske? Kan det ha varit. Ja, då missade ni när vi byggde dem i de 6 minuterna. Ja, men jag kommer inte ihåg det i alla fall. Det var det vi gjorde i alla fall, i så fall. Det var jättefint här i Nedder. Vad skulle jag göra här? Nej, jag vill bara visa. Ja. Vi ska bygga ut där så det blir lite större yta så... Zombie-pigmen kan spåna så vi kan döda dem så vi får guld. Mm, de små asen. Så jag hoppas ju på att vi får lite enchantade svärd där också. Även fast det bara är guld så är det sharpness 2 på dem så blir det ju ändå rätt bra. Ja. Man kan ju få guldhjälmar också. Det är ju, då har vi någon armor för nu kan vi inte få tag på någon alls. Jag går och hämtar lite skit där borta vid monsterspånen. Mm, jag var där en vända förut men... Men de spånar ju hela. Jo, vet du vad vi kanske skulle kunna göra? För det här borta är vi ju... vad snö det var! Ja! Det är snö! Jag vet! Jag titta snett uppåt emot det här... Helt ja, det är sjukt mycket... Oh! Är det mer snö nu än vad det har varit förut? För det här känner inte jag igen. Det känns lite som det. Det kan ju vara för att jag har ställt upp mina inställningar också. Eller så, jag vet inte. Men det ser ju inte jag. För det var ju... 2. Ja, det var ju samma version som vi hade sist när vi spelade. Ja, det är 1.2.5. 1.2.5 är det, inte 2. Nej. Så. jag tänkte så här. Att om vi gör en kanal härifrån. Med vatten i som leder bort. Ah! Jäklar. Jag skulle vänta. Som leder bort dit. Ja. Så kan vi liksom, behöver vi inte gå hit och hämta grejerna, då kan vi ju stå där borta och få dem. Det är ju perfekt. Ja. Hur gör vi så att den åker neråt då? Eller måste vi bygga typ en plattform under här då, eller? Under vårat hus, typ. Ja, vi får ju liksom snirkla bort det här med vatten. Ja. Kanal. Sen vet jag inte om de kommer att dö när de landar i vattnet eller om vi måste sänka hela alltihopa där. Men de landar. Om det är väldigt, väldigt lite vatten, typ. Aj. Ett block borde väl räcka, då dör de väl, kanske. Eller ett halvt block, kan man få det? Nej, det kan jag inte få. Jag lovar det, det går inte. Vi skulle ju ha byggt en tratt, eller inte en tratt, men ett rör ner där också. Men vi hade ju inte material så det räckte. Om ja, det just det, så det var. Ja, men nu har vi ju gjort av med all sten på achievement. Grejerna, så nu har vi fortfarande inte så det räcker. Men trä tror jag går ju, det går ju fortare eftersom du får ju 4 block av varje träbit.
du hugger istället för bara en kobbel av varje. Men kan man inte, alltså jag tänker på just det här med vattnet. Om man hade en fyrkant så att vattnet sjunker ner i mitten. Så att det tunnare vatten är i mitten av fyrkanten liksom. Där de landar? Ja. Jo, ja, så kan du ju göra. Och? Absolut. Ja, och hur ska man få det att sjunka ner sen i vattnet, de här grejerna som ramlar ner? Aj, aj, aj. Nej, men de ska ju landa i vattnet, förstår du väl? Ja, ja det är klart. Ja, det är två creepers. Och sen ska det ju vara strömmande vatten, så då åker de ju iväg. Mm. Ja, det får vi bara sköta i nästa. För liksom alla grejerna bara, de bara försvinner hela tiden. När vi, eftersom vi står där borta och håller på och ja, fixa koppel och det är ju där borta vi bygger ut. Oga boga! Oga! Please don't take me with you. Take me with you. Oh jäklar, det kommer träd. Ja, det gjorde det. Så det är synd att allt bara försvinner hela tiden. För liksom, det är ju lättare att bara så här, plopp och sen går man tillbaka och fortsätter hugga koppel. Istället för att man ska springa bort dit varenda gång, för då blir det inte av. Nej, precis. För jag har inte tänkt på det. Först nu när du sa att du skulle iväg dit. Ja, nej men det är så det blir. De ramlar ju inte ens ner om man inte är där borta typ. Eller om man inte kollar ner, eller? Jo, det ska de väl göra. Jo, men det ska de göra. De ska, ja. Det beror ju på om du har kommit över den här gränsen så de slutar röra sig. 120 fan är det? Mm. Nu kommer jag inte ihåg vad det är, men när du kommer över en viss gräns då står de bara still. Men vi har sjukt mycket ben så vi kan göra bone meal och få... Ja! Hur många? 64 bone meal ska vi ha och vi har... Hur många ben har vi? Vart är benen? Vi har över en stack. Ja, men då gör vi det nu. Men du måste göra en till skylt för jag snodde ju en. Jag tror att man måste ha dem liksom. Ja, jag håller på nu. If you know what I mean. If you know what I'm saying. Ja. Ja, min. Sätta. Sådär! Tänk, vad gjorde du? Plopp. Du. Achievement get. Ja, nice. Ah, jaha, låda. De där, joink. Jag tänkte fel låda. Bränna igenom lite björkar. Mm. Ingen mat. Oj. Oj, oj, oj. Jag har, men det kanske ligger i lådan. Ja, då, det finns en hel del faktiskt. Fyller jag på mina meloner. Har du meloner? Ja, jättefyrkantiga är de. Mannmeloner. Och kom ihåg att när hunden skäller, då är det slut på avsnittet. Ska bli kul att se den där hunden. Ja. Jag gillar inte hundar. Nej, vi hade en hund på jobbet idag. Nu glömde jag ju maten ändå. Och hämta mat och så la jag den i lådan istället. Ja, då kan du inte äta upp den. För så smart är jag. Jag brukar åka till McDonald's och sen åker jag liksom där på drive-innen och sen går jag in i affären sen när jag betalar och leder mig tillbaka. Du ställer bilen på driven och så går du in. Ja, så går jag in, ja. Nej, jag har faktiskt bara varit på drive-in en gång. Jaha. Jag gillar inte det. Alla andra brukar få... Åh, jäklar vad det slösar bonin. Jag trodde inte det gick åt någon bomin när det inte funkar. Ja, det gör det faktiskt. Undrar om det är plug-in på det på Imagnia, för där försvinner inte bomin när det inte funkar. Mhm. Det trodde jag. Jag trodde de hade fixat det så, alltså att det var så i vanilla. Mm. Du kör. Oh, vad händer? Ramlar du? Jag blev rädd för en massa monster som ramlar ner här. Vi har inte... Jo, vi har dött, va? Jo, det har vi. Nej. Jo, det har vi. Det vet jag. Kommer du ihåg när vi spånade i luften varenda gång man dog? Ja, i början. Ja, men det är klart. Ja, för spån var på fel ställe så att man ramlade hela tiden. Spånen är ju längre ner under ön. Var den under ön? Ja, den är precis under ön. Så jag sitter på fel... Ja. Vad blir det? Vilken koordinat? Fel i. Fel i, ja. Precis. Ja, nej, jag trodde den var på sidan, ja. Mm. Vart är jag spån, vet du? Mm, den är väl vid det här svarta blocket. Ja, Bedrock-blocket. Ja, det heter ju inte Bedrock, det heter ju Adminium. Okej.
Okej. Okay. Ja, jag får upp den i huvudet. Den hunden skäller. Då är det dags att vända blad. Det betyder att det är slut på avsnittet. Ja. Så hörs vi i avsnitt 13. Jajamän, jag ska bara gå och vinka lite till dig här. Ja, gör det. Hej då! Hej då!